Marie Christians har hittat ett nytt supersätt att rengöra sin ugn på. Det var hennes pojkvän som kom på den kreativa idén att snurra fast en tvättsvamp på en skruvdragare. Marie var först rädd att det skulle stänka överallt, men icke sa Nicke. Och nu rekommenderar hon knepet till andra. Hon säger att man måste torka lite med en trasa efteråt, men att det hela gick väldigt snabbt och att ugnen var helt klar efter en halvtimme.